Jord. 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 Växa. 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 Skatt. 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 Problem. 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 Klass. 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 Maskin. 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 Djungel. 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 Försäljning. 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 Under. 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 Tallrik. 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 Jord. Jord. Växa. Växa. Skatt. Skatt. Problem. Problem. Klass. Klass. Maskin. Maskin. Djungel. Djungel. Försäljning. Försäljning. Under. Under. Tallrik. Tallrik. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Helikopter. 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 Krypa. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Marknadsföra.
Marknadsföra. Ingenting. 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 Användbar. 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 Tyst. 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 Förlåta. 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 Förvirra. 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 Hitta. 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 Dela upp. Dela upp. Helikopter. Helikopter. Krypa. Krypa. Marknadsföra. Marknadsföra. Ingenting. Ingenting. Användbar. Användbar. Tyst. Tyst. Förlåta. Förlåta. Förvirra. Förvirra. Hitta. Hitta. Så. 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 Publik. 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 Språk. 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 Lopp. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Tillhöra. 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 Gåva. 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 Vägra. Vägra.
Vägra. Vägra. Fortfarande. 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 Komisk. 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 Så. Så. Publik. Publik. Språk. Språk. Lopp. Lopp. Skulle kunna. Skulle kunna. Tillhöra. Tillhöra. Gåva. Gåva. Vägra. Vägra. Fortfarande. Fortfarande. Komisk. Komisk. Tal. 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 Ganska. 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 Förmån. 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 Feber. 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 Mest. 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 Utsökt. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Golv. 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 Runt. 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 Kopia. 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 Tal. Tal. Ganska. Ganska. Förmån.
förmån, feber, feber, mest, mest, utsökt, utsökt, glömma bort, glömma bort, golv, golv, runt, runt, kopia, kopia, se, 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 aldrig, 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 riva, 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 kök, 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 fel, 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 återställa, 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 bit, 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 bit. Förvänta, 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 samla, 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 innehålla, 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 se, se, aldrig, aldrig, riva, riva, kök, kök, fel, fel, återställa, återställa, bit, bit, förvänta, förvänta, samla, samla, innehålla, innehålla,
Dölj. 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 Förklara. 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 Liv. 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 Tur. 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 Nervös. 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 Hårkan. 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 Slät. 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 Universitet. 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 Stånd. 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 Blåsa. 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 Dölj. Dölj. Förklara. Förklara. Liv. Liv. Tur. Tur. Nervös. Nervös. Hårkan. Hårkan. Slät. Slät. Universitet. Universitet. Stånd. Stånd. Blåsa. Blåsa. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Argumentera. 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 Metall. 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 Plocka. Plocka. Plocka.
Plocka. Olika. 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 Här. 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 Sätt. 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 Populär. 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 Vissa. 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 Varje. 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 Snälla du. Snälla du. Argumentera. Argumentera. Metall. Metall. Plocka. Plocka. Olika. Olika. Här. Här. Sätt. Sätt. Populär. Populär. Vissa. Vissa. Varje. Varje. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Yr. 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 Försiktig. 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 Hosta. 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 Smärta. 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 Dra. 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 Olycka. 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 Fjärde. Fjärde.
Fjärde. Fjärde. Korrekt. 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 Strand. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Yr. Yr. Försiktig. Försiktig. Hosta. Hosta. Smärta. Smärta. Dra. Dra. Olycka. Olycka. Fjärde. Fjärde. Korrekt. Korrekt. Strand. Strand. Några. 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 Ovan. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Förlåtelse. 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 Högskola. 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 Repa. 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 Nysa. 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 Elev. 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 Teater. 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 Några. Några. Ovan. Ovan. Lämna tillbaka.
Lämna tillbaka. Vem som helst. Vem som helst. Förlåtelse. Förlåtelse. Högskola. Högskola. Repa. Repa. Nysa. Nysa. Elev. Elev. Teater. Teater. Tjäna. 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 Pengar. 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 Perfekt. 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 Pris. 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 Rädd. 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 Fixera. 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 Skörda. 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 Vad. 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 Mellan. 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 Smak. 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 Tjäna. Tjäna. Pengar. Pengar. Perfekt. Perfekt. Pris. Pris. Rädd. Rädd. Fixera. Fixera. Skörda. Skörda. Vad. Vad. Mellan. Mellan. Smak. Smak.
Ingång. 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 Sova. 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 Strejk. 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 Skillnad. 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 Orsak. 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 Fyra. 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 Begränsa. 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 Skjuta. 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 Dubbelt. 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 Tunga. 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 Ingång. Ingång. Sova. Sova. Strejk. Strejk. Skillnad. Skillnad. Orsak. Orsak. Fyra. Fyra. Begränsa. Begränsa. Skjuta. Skjuta. Dubbelt. Dubbelt. Tunga. Tunga. Sopa. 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 Kinesisk. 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 Gone. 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 Grotta. Grotta. Grotta.
Grotta. Snart. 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 Lugna. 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 Krona. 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 Lyckönskan. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Tråkig. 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 Sopa. Sopa. Kinesisk. Kinesisk. Garn. Garn. Grotta. Grotta. Snart. Snart. Lugna. Lugna. Krona. Krona. Lyckönskan. Lyckönskan. Spela in. Spela in. Tråkig. Tråkig. Vana. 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 Massa. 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 Sjukhus. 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 Kort. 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 Ingen. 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 Klot. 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 Galen. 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 Fred. Fred.
Fred. Fred. Billig. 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 Kommer. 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 Vana. Vana. Massa. Massa. Sjukhus. Sjukhus. Kort. Kort. Ingen. Ingen. Klot. Klot. Galen. Galen. Fred. Fred. Billig. Billig. Kommer. Kommer. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Omfattande. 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 Stad. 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 Förtroende. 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 Vår. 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 Tillåta. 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 Offentlig. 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 Fylla. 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 Övergångsställe. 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 Sylt. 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 Gifta sig. Gifta sig. Omfattande. Omfattande. Stad.
stad. Förtroende. Förtroende. Vår. Vår. Tillåta. Tillåta. Offentlig. Offentlig. Fylla. Fylla. Övergångsställe. Övergångsställe. Sylt. Sylt. Flytta. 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 Slott. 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 Bygga. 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 Allmän. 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 Trubbig. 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 Säk. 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 Säga. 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 Gym. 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 Palats. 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 Fjärdedel. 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 Flytta. Flytta. Slott. Slott. Bygga. Bygga. Allmän. Allmän. Trubbig. Trubbig. Säk. Säk. Säga. Säga. Gym. Gym. Palats. Palats. Fjärdedel. Fjärdedel.
Datum. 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 Sten. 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 Rusa. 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 Mirakel. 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 Historia. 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 Dålig. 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 Tidning. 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 Sitta. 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 Eftersom. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Datum. Datum. Sten. Sten. Rusa. Rusa. Mirakel. Mirakel. Historia. Historia. Dålig. Dålig. Tidning. Tidning. Sitta. Sitta. Eftersom. Eftersom. Ha sönder. Ha sönder. Farlig. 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 Fastan. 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 Kära. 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 Lim. Lim. Lim.
lim, korkad, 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 vägg, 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 traditionell, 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 upprörd, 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 storlek, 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 uttrycka, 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 farlig, farlig, fastan, fastan, kära, kära, lim, lim, korkad, korkad, vägg, vägg, traditionell, traditionell, upprörd, upprörd, storlek, storlek, uttrycka, uttrycka, någonstans, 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 tabell, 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 trevlig, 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 lära, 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 fack, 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 matvaror, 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 skapa, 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 annan, annan,
Annan. Annan. Blyg. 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 Cirkus. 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 Någonstans. Någonstans. Tabell. Tabell. Trevlig. Trevlig. Lära. Lära. Fack. Fack. Matvaror. Matvaror. Skapa. Skapa. Annan. Annan. Blyg. Blyg. Cirkus. Cirkus. Elfte. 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 Sjunde. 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 Spika. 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 Föra. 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 Bekväm. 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 Läsa. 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 Klättra. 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 Ambulans. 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 Införa. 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 Dessa. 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 Elfte. Elfte. Sjunde. Sjunde. Spika.
Spika. Föra. Föra. Bekväm. Bekväm. Läsa. Läsa. Klättra. Klättra. Ambulans. Ambulans. Införa. Införa. Dessa. Dessa. Annorlunda. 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 Schema. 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 Favorit. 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 Svänga. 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 Ängel. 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 Svår. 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 Höra. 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 Nämna. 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 Äventyr. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Annorlunda. Annorlunda. Schema. Schema. Favorit. Favorit. Svänga. Svänga. Ängel. Ängel. Svår. Svår. Höra. Höra. Nämna. Nämna. Äventyr. Äventyr. I alla fall. I alla fall.
Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. För. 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 Bättre. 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 Par. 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 Intressant. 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 Måste. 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 Önskar. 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 Låna. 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 Skall. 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 Hylla. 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 Bortsett från. Bortsett från. För. För. Bättre. Bättre. Par. Par. Intressant. Intressant. Måste. Måste. Önskar. Önskar. Låna. Låna. Skall. Skall. Hylla. Hylla. Dam. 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 En. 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 Tjuv. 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 Tro. Tro. Tro.
tro. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Först. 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 Film. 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 Garderob. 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 Bild. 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 Tillräckligt. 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 Dam. Dam. En. En. Tjuv. Tjuv. Tro. Tro. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Först. Först. Film. Film. Garderob. Garderob. Bild. Bild. Tillräckligt. Tillräckligt. Välja. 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 Som ytterligare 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 glans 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 bredvid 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 ärliga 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 linje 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 spara spara
Spara. Spara. Reparera. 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 Huvudstaden. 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 Välja. Välja. Som. Som. Ytterligare. Ytterligare. Glans. Glans. Bredvid. Bredvid. Ärliga. Ärliga. Linje. Linje. Spara. Spara. Reparera. Reparera. Huvudstaden. Huvudstaden. Utbyta. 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 Hata. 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 Räkna. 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 Excitera. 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 Utan. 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 Steg. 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 Spricka. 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 Följ. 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 Tå. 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 Privat. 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 Utbyta. Utbyta. Hata. Hata. Räkna.
Räkna. Excitera. Excitera. Utan. Utan. Steg. Steg. Spricka. Spricka. Följ. Följ. Tå. Tå. Privat. Privat. Vänta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Lyssna. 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 Hammare. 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 Arbete. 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 Dikt. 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 Ämne. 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 Skynda. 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 Ö. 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 Klart. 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 Vänta. Vänta. Stiga på. Stiga på. Lyssna. Lyssna. Hammare. Hammare. Arbete. Arbete. Dikt. Dikt. Ämne. Ämne. Skynda. Skynda. Ö. Ö. Klart. Klart.
Inuti. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Packa. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Kasta. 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 Hav. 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 Tillförsel. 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 Fröken. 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 Himmel. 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 Genom. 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 Inuti. Inuti. Reste sig. Reste sig. Packa. Packa. Därför att. Därför att. Kasta. Kasta. Hav. Hav. Tillförsel. Tillförsel. Fröken. Fröken. Himmel. Himmel. Genom. Genom. Spindel. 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 Tror. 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 Sjö. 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 Mars. Mars. Mars.
Mars. Dator. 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 Sådan. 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 Skrika. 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 Mitten. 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 Viktig. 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 Salt. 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 Spindel. Spindel. Tror. Tror. Sjö. Sjö. Mars. Mars. Dator. Dator. Sådan. Sådan. Skrika. Skrika. Mitten. Mitten. Viktig. Viktig. Salt. Salt. Grov. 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 Önskan. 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 Form. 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 Dubbel. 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 Om. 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 Hungrig. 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 Jobb. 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 Höja. Höja.
Höja. Höja. Sjätte. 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 Dåtid. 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 Grov. Grov. Önskan. Önskan. Form. Form. Dubbel. Dubbel. Om. Om. Hungrig. Hungrig. Jobb. Jobb. Höja. Höja. Sjätte. Sjätte. Dåtid. Dåtid. Resa. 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 Ofta. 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 Kapten. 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 Dinosaurie. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Perupert. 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 Trött. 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 Snabbt. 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 Bland. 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 Fortsätta. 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 Resa. Resa. Ofta. Ofta. Kapten.
Kapten. Dinosaurie. Dinosaurie. Ansluta sig. Ansluta sig. Perubert. Perubert. Trött. Trött. Snabbt. Snabbt. Bland. Bland. Fortsätta. Fortsätta. Verka. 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 Flitig. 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 Vaken. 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 Vandring. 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 By. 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 Olja. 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 Företag. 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 Behöver. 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 Makt. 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 Maj. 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 Verka. Verka. Flitig. Flitig. Vaken. Vaken. Vandring. Vandring. By. By. Olja. Olja. Företag. Företag. Behöver. Behöver. Makt. Makt. Maj. Maj.
Slips. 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 Sur. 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 Spridning. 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 Antingen. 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 Skylt. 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 Uppskatta. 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 Berättelse. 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 Duktig. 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 Någonsin. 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 Ordbok. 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 Slips. Slips. Sur. Sur. Spridning. Spridning. Antingen. Antingen. Skylt. Skylt. Uppskatta. Uppskatta. Berättelse. Berättelse. Duktig. Duktig. Någonsin. Någonsin. Ordbok. Ordbok. Ingenjör. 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 Ont. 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 Kontanter. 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 Kattunge. Kattunge. Kattunge.
Kattunge. Hoppa. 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 Bra. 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 Choklad. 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 Vänlig. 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 Undra. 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 Fruktansvärd. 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 Ingenjör. Ingenjör. Ont. Ont. Kontanter. Kontanter. Kattunge. Kattunge. Hoppa. Hoppa. Bra. Bra. Choklad. Choklad. Vänlig. Vänlig. Undra. Undra. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Mening. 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 Tvätt. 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 Magont. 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 Spendera. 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 Fly. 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 Rädsla. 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 Examen. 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 Utländsk. Utländsk.
Utländsk. Utländsk. En gång. En gång. En gång. En gång. Både. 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 Mening. Mening. Magont. Magont. Spendera. Spendera. Fly. Fly. Rädsla. Rädsla. Examen. Examen. Utländsk. Utländsk. En gång. En gång. Både. Både. Respekt. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Ignorera. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bubbla. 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 Mot. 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 Redan. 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 Verklig. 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 Dagligen. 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 Respekt. Respekt. Tecknad serie. Tecknad serie. Ignorera.
Ignorera. Hålla med. Hålla med. Skaffa sig. Skaffa sig. Bubbla. Bubbla. Mot. Mot. Redan. Redan. Verklig. Verklig. Dagligen. Dagligen. Sinne. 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 Högljudd. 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 Rulla. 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 Betyda. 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 Rörelse. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Känd. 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 Passera. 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 Oförskämd. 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 Varför? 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 Sinne. Sinne. Högljudd. Högljudd. Rulla. Rulla. Betyda. Betyda. Rörelse. Rörelse. Känna till. Känna till. Känd. Känd. Passera. Passera. Oförskämd. Oförskämd. Varför? Varför?
Konstig. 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 Insekt. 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 Få. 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 Lägga. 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 Även. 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 Detta. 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 Föredra. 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 Tur. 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 Arg. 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 Utanför. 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 Konstig. Konstig. Insekt. Insekt. Få. Få. Lägga. Lägga. Även. Även. Detta. Detta. Föredra. Föredra. Tur. Tur. Arg. Arg. Utanför. Utanför. Öva. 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 Semester. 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 Cirkel. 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 Vilja. Vilja. Vilja.
Vilja. Bakom. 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 Basketboll. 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 Tung. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Flera. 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 Förstå. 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 Öva. Öva. Semester. Semester. Cirkel. Cirkel. Vilja. Vilja. Bakom. Bakom. Basketboll. Basketboll. Tung. Tung. Ha kvar. Ha kvar. Flera. Flera. Förstå. Förstå. Vård. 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 Potatis. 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 Tryck. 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 Ge. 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 Egen. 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 Tillsammans. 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 Mod. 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 Varg. Varg.
Varg. Varg. Bära. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Vård. Vård. Potatis. Potatis. Tryck. Tryck. Ge. Ge. Egen. Egen. Tillsammans. Tillsammans. Mod. Mod. Varg. Varg. Bära. Bära. Ha på sig. Ha på sig. Bad. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Klaga. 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 Låta. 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 Ögonblick. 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 Värdefulla. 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 Kvalitet. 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 Läsa. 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 V. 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 Också. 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 Bad. Bad. Dela med sig. Dela med sig. Klaga.
klaga, låta, låta, ögonblick, ögonblick, värdefulla, värdefulla, kvalitet, kvalitet, läsa, läsa, v, v, också, också, vetenskap, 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 mål, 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 århundrade, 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 fält, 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 halv, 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 skala, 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 huvudvärk, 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 bita, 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 solig, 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 segla, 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 vetenskap, vetenskap, mål, mål, århundrade, århundrade, fält, fält, halv, halv, skala, skala, huvudvärk, huvudvärk, bita, bita, solig, solig, segla, segla,
Stå. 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 Något. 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 Endast. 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 Postkontor. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Andra. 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 Paraply. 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 Rik. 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 Badrum. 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 Baseball. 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 Stå. Stå. Något. Något. Endast. Endast. Postkontor. Postkontor. Om inte att göra. Om inte att göra. Andra. Andra. Paraply. Paraply. Rik. Rik. Badrum. Badrum. Baseball. Baseball. Dött. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Kram. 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 Ensam. Ensam. Ensam.
ensam, ljuv, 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 ljuv. Åttonde, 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 åttonde. Motsatt, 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 motsatt. Medicin, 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 medicin. Hantera, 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 hantera. Granne, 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 granne. Dött, dött. Delta i, delta i. Kram, kram. Ensam, ensam. Ljuv, ljuv. Åttonde, åttonde. Motsatt, motsatt. Medicin, medicin. Hantera, hantera. Granne, granne. Burk, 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 burk. Jordnöt, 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 jordnöt. Rymden, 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 rymden. Mäta, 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 mäta. Kust, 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 kust. Bli, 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 bli. Handla om, handla om, handla om, handla om. Blod, blod,
Blod. Blod. Näsduk. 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 Gräs. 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 Burk. Burk. Jordnöt. Jordnöt. Rymden. Rymden. Mäta. Mäta. Kust. Kust. Bli. Bli. Handla om. Handla om. Blod. Blod. Näsduk. Näsduk. Gräs. Gräs. Ljus. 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 Mörk. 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 Generad. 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 Högt. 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 Blockera. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Unge. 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 Tidigt. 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 Tandkräm. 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 Låt. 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 Ljus. Ljus. Mörk. Mörk. Generad.
Generad. Högt. Högt. Blockera. Blockera. Mycket liten. Mycket liten. Unge. Unge. Tidigt. Tidigt. Tandkräm. Tandkräm. Låt. Låt.